alla mina fans och välkomna till min vlogg på min YouTube-kanalen. Jag tänkte göra en liten vlogg där. Och om mina ena låtar som jag kom på eller jag kommer på just nu i år. Nu i år, 2024. Och hoppas alla mår jättebra. Jag mår toppen just nu. Eller jag inte ser, jag mår bättre i alla fall. Jag mår bättre just nu. Det är för att det är så att jag skulle åka hem från jobbet. Till exempel till Valentina och så. Och då var det så här att det helt plötsligt så taxichauffören att de trodde att jag bodde i Täby. Men jag gjorde det förut. 2015. Och innan jag flyttade till lilla Viby. Och sen så flyttade jag hit. För ungefär i den 15 december har jag flyttat då. Och men nu tänkte jag berätta om mina ena nya låtar som är på gång. Och nya danslåtar. På svenska och engelska låtar ska det bli. Jag är ute och tar en promenad. Rensar tankarna. Och nu har jag lugnat ner mig. Och nu är jag klar igen. Och nu mår jag bra. Jag ska där inne i tunneln. Och sen så ska jag tänka på nya låtar som är på gång, hörni. Och så kan ni följa mig på Instagram och på Snapchat. Om ni vill. Jag vet att jag fryser om mina händerna. Det vet jag. Att mina händerna blir röda så att det gör så ont. Men man måste vänja sig. Man måste vänja sig tyvärr. Jag fryser nästan. Ska gå ner försiktigt här. Så att man inte har lite att slå sig. Jag tar med vänster hand på. Jag fryser mina händerna. Alltså ser ni? Ni är inte svårt att röra den när det är så kallt. Så förlåt mina fans. Sorry. Men jag fryser just nu. Och då känner jag inte så för att det är så kallt ute. Jag är hemskt ledsen på det. Men de var jättekola. Och nej, det var någon som har målat det där.
Och ni ser varenda en på smalen såhär. Den där är någonting som är glasmallig. Och det här är hjärta. Och ni hör att det är där. Så nu ska jag gå hem. Alltså gå tillbaka. Så att jag inte går milse. Och nu är jag tillbaka. Här delar man olika världar. Så antingen kan man, om man tar den där världen, då kan man spela in money. Om man tar den där världen, det är också spela in money tror jag. Eller den här. Men nu tänkte jag ta den här världen. Jo, jag hittar hem, så tror jag. Men nu är jag på väg hem. Och nu är det bra igen. Och vi ses nästa vlogg.